Ja, Barbro Ehrling är efternamnet. Välkommen tillbaka till tredje avsnittet om just ditt liv. Men nu skulle vi komma in lite granna på den tid som vi lever i. För du avslutade med att du upplevde Gud på ett annorlunda sätt och du själv skulle gå in i någonting nytt. Och det är ju så att den tid vi lever i som är just nuet, det är den viktigaste tiden. För det gamla måste vi lämna bakom oss. Det kan vara både positivt, men det kan vi inte leva av. Och vi kan inte leva av någonting som vi tror ska hända i framtiden. Utan det är nu vi lever och det är nu du sitter här. Och det är nu du ska få säga, vad känner du i den tid vi lever nu? Alltså, det är ju både oroligt med, tycker jag, mycket falsk undervisning ibland kristenheten. Och någon undrar, var finns renheten? Och den personen hade inte hittat det. Hur hittar vi renheten och hur ska vi förstå den tid vi lever i? Alltså, vi lever ju i en avslutningstid och en väldigt allvarlig tid. Och djävulen finns. Och han gör allt för att bedra människor och för oss bort i otrohet. Och precis som Paulus varnade i Korintherbrevet, så ser vi ju idag att människor luras bort från troheten till Kristus. Och eftersom Gud sa till mig att han ville rena åt sig ett egendomsfolk, så beror det ju egentligen på varje människas hjärta, innersta längtan. Så en människa som på allvar söker Jesus, menar allvar i sin överlåtelse, att ge hela sitt liv med allt vad det är till honom, att låta allting vara en kärlekshandling till honom, att leva stund för stund av hans kärlek som den enda näring och tillfredsställelse för att kunna förhärliga hans namn och visa hans godhet, hans kärlek, kommer att känna igen hans röst. Men jag upplever att Gud säger att idag är det en paustid när Gud håller tillbaka. Vi hade ju en andeutgjutelse 70- och 80-talet och det hände väldigt mycket tecken och under. Och sen har vi sett att Gud har dragit tillbaka. Och jag tror att det handlar om reningen. Dragit tillbaka, du menar då alltså att den så kallade andliga Väckelsen. väckelseatmosfären, den har stannat av Ja. och någonting annat har kommit nu. Precis. Men det som har kommit nu, det är ju ändå människor som vill någonting idag också. Ja. Jo. Alltså någonting gott. Ja. Men så måste man då veta att, som jag också upplever att Gud säger, att det här är en sållningstid innan bruden kommer att äras på jorden. Så måste vi sållas. Och Jesus sa ju till Petrus att Satan hade begärt att sålla honom och lärjungarna. Och att han fick göra det. Men att Jesu bön var att deras tro skulle bevaras. Alltså tron på Jesus. Och jag tror att vi är i en prövning idag. Allt Guds folk går igenom en prövning. För att prövas och se, är det Jesus som är mitt allt? Är han mitt allt? Är han mitt mål? Är han min skatt? Är han all min mättnad, min tillfredsställelse? Och om han inte är det, så tror jag att alla de här erbjudanden som djävulen visar. Djävulen är ju upphovsmannen till alla religioner, även till kristendom som religion. Så erbjuder ju han någonting på kunskapens träd som är väldigt lockande. Han kan erbjuda att man får känsloupplevelser, manifestationer, att det kittlar, jag får höra vad jag själv vill höra. Jag lyssnar på de som säger det jag vill höra. Och man har inte den djupa längtan efter Gud, att jag själv ensam vill få ljus över
vem Gud är, vad evangelium är. Så att jag söker i ordet, i bönen, att jag prioriterar min tid med honom. Och ingenting gott finns i oss, så att inte ens en gång hunger och längtan. Men om jag har det här valet och jag gensvarar på den uppenbarelse som Gud har givit, så skapar Gud en hunger i oss efter honom. Och då känner jag igen om det är falskt eller om det är Jesus. Jag hör, är det min Jesus som är här? Är han på det här mötet? Är det han som talar till mig? Eller är det en främmandes röst? Ja, det är ju väldigt viktigt att läsa ordet för att där få en kunskap och en ande som är lyhörd för vad som är sant och vad som är rätt. Och då hör man vad som är rätt man och fel. Man hör och det vittnar. Och idag är det ju en större förvirring än vad jag någon gång har sett. Många kommer i Jesu namn, men det sa Jesus. Och det är ett tidens tecken. Vi är på väg in i en avslutning. Kanske vi är närmare än vad vi egentligen förstår. Och därför är det bråttom att Gud får fram ett renat egendomsfolk. Och därför måste det ske en sållning. Och vi ser ju att många kristna väljer olika vägar. Man dras till olika saker. Vissa dras till andliga manifestationer. Och vissa dras till vissa lärare som säger det jag vill höra. Vissa dras ut i New Age eller katolicism eller lagiskhet. Och det är främmande andemakter som förskapar sig till en ljusets ängel. Men det finns bara att Gud får ett folk som blir ett föredöme. Att det finns andliga föräldrar som människor kan lita på. Att Paulus sa att vi kunde ha honom till föredöme. Och jag tror att Gud håller på idag i den här prövningstiden att ta fram andliga föräldrar, föredömen. Så att det kommer att finnas platser dit människor kan gå för att få mat. Och jag tror att, som du hade fått en frågan, var kan jag gå, var är det äkta? Så tror jag att är jag själv äkta, så tar fadern den människan i handen och leder den till föräldrar. Så jag tror att Gud kommer att skapa platser efter den här prövningstiden i landet som Gud själv kommer att erkänna som sina platser. Ja, då måste man ju också fråga sig i tiden som nu är, hur länge det här kommer att pågå, det här som vi nu ser som är falskt. Har du någon tanke om det? Jag tror inte att det blir så länge. Bara för att jag tror att vi närmar oss med hast en avslutning. Så jag tror att sållningstiden inte kommer att vara så länge. Jag känner mig själv i sållning. Som jag aldrig har gjort någon gång. Att det är precis som Gud låter fienden komma åt varje område i livet. För att pröva det. Och jag ser att Gud prövar mig med om jag tar till mänskliga tankar, religiösa tankar, eller om jag svarar i alla prövningar med hans ord efter andens ledning. Så att för mig är det att ordet har blivit livsviktigt. Det är mitt absoluta skydd mot fienden, mitt absoluta skydd mot att gå vilse. Så för mig har uppenbarelsen av ordet blivit mycket, mycket större än vad det någon gång har varit. Så jag tror att alla människor behöver mycket mera tid. Och jag tänker också på alla kristna utbud som finns idag och kristna tv-kanaler. Så tror jag att det kan tyvärr bli en ersättning för min umgängelse med Jesus. Så den tid jag tillbringar med Jesus och med fadern är den viktigaste tid jag har, den dyrbaraste tid som finns för mig, som Maria som valde att sitta ner vid hans fötter. Och Gud säger till mig så här att den som vill vara en Maria får vara en Maria. Och jag väljer det. Idag är det ju mycket av underhållning. Ja. Idag är det mycket av upplevelser. Ja.
alltså i den profana världen, ja, man vill uppleva någonting. Och det smittar också av sig i kristenheten, man vill uppleva någonting. Ja. Och jag tror att det beror på att vi har inte predikat ett evangelium som uppenbarar faderns kärlek. Jag tror vi har fått kristendom till religion, och den är inte bättre än någon annan religion. För jag tror att om vi hade haft en uppenbarelse om faderns kärlek, så kanske vi hade kunnat bromsa så inte förvirringen hade blivit så stor som den är idag. För jag, i den här sållningen som jag går igenom, så ser jag att jag har inte sett. Och med en stor smärta så ser jag att jag inte har sett. Och jag har inte sett faderns kärlek. Utan när jag har undervisat eller läst Bibeln till mig själv, så har det funnits en ton av lagiskhet. Jag har inte förstått att allt är en gåva. Jag förstod att jag kunde bli frälst som en gåva, men när jag kom till helgelsen så trodde jag att på något sätt att då berodde det på mig, någonting berodde på mig. Eller trons lydnad, så trodde jag på något sätt att lydnaden, gärningen, var någonting av mig. Och nu när Gud har börjat undervisa mig på ett helt nytt sätt, så säger han så här till mig: inget beror på dig. Inget vilar på dig. Nej, då kan man ju säga så här att ju mer vi släpper av vårt eget jaget, precis, ju bättre har Gud möjligheter, precis, att göra någonting, ja, i våra liv. Ja. Och det är först då när vi får uppleva Gud väldigt starkt på det viset, att han får komma fram, då kan vi också hjälpa andra människor. Precis. Annars så kan vi inte annars hjälpa kan dem. Vi inte. För att självet, egenlivet, som det står om att vi kan inte följa Jesus om vi inte mister det, så har det fått en religiös klang att jag ska bära mitt kors, och det kan låta så tungt, jag ska mista mitt liv för att vinna det. Men för mig har det fått en helt annan betoning. Jag får gåvan att slippa mitt själv. Jag får gåvan att motta hans liv som mitt liv. Jag får gåvan att vara skild från det gamla varje sekund, genom att jag villigt vill ha korset som är det räddningen för mig varje stund, i alla val. Så för mig har allt fått en annan ton. Allt har ändrat ton. Och ordet har ändrat ton. Och allt är Guds enorma kärleksförklaring. Och då förstår jag bara så här att jag har inte kunnat ta emot denna kärlek. Och i pingstas så var jag i Närke på en plats som hette Östersjön. Och i ett litet, litet kapell på pingstan. Och jag skulle undervisa. Och innan undervisningen, under lovsången, så satt jag som jag brukar göra. Och plötsligt så försvinner det här lilla kapellet. Och jag upplever mig inför fadern. Och upplever att han har bara sin famn mot mig, och sen går han igenom med mig perioder i livet där jag har ansträngt mig, inte mina synder, inte, men där jag har ansträngt mig, där jag har försökt göra det bästa, där jag har bitit ihop, där jag liksom har tagit av allt vad jag har kunnat från jag var liten i hela mitt liv. Och jag såg hur han erbjöd sig själv. Och det här, alltså jag bröt ihop det jag satt, och jag är inte en känslomänniska i mig själv. Men jag hade halsduk, så jag höll sjalen under glasögonen för att fånga upp tårarna. Och så tänkte jag att jag måste härifrån. Jag måste härifrån, jag kan inte undervisa, utan jag måste bort och bara samla ihop. Men det gick att undervisa, hur vet jag inte. Men när jag åkte därifrån så var hela min själ i ett annat ljus. Berörd på ett sätt som jag aldrig varit berörd. Hela allt var annorlunda. Och dagen efter så skulle jag gå till mitt barnbarn i Stockholm. Det tar ungefär 20 minuter. Och när jag började gå så började Gud undervisa. Sen fortsatte han genom sin ande att undervisa mig intensivt i 14 dagar. Jag kan säga all vaken tid. Jag somnade med undervisning. Jag vaknade med undervisning. Var det någon speciell ämne? Kärlek. Kärlek. Nåd. Nåd. Nåd över allt förnuft. Nåd över alla gränser.
Jag tänkte det här bara går inte att leva med, det här blir bara. Och jag började älska människor, så att när jag skulle gå till mitt barnbarn på månaderna så älskade jag människor som jag mötte. Jag sa inget till dem, jag älskade dem. Jag kände att Gud älskade dem, och det var med sjalar och mycket. Och de tittade på mig och log. Att de kände atmosfären. Och efter det så har jag ser på människor på ett helt annat sätt än vad jag någon gång har sett på människor. För jag ser bara att Gud älskar alla lika mycket. Och vi kan ingenting själva. Vi har ingenting. Och Gud sa till mig, jag ska förklara för dig sann kristendom med ett enda ord. Är mottagande. Det här med kärlek får jag bara flika in där. För ibland tänker vi så här, ja men jag är sån dålig människa. Kan Gud älska mig då? Men han gör det ändå. Alltså han gör det på grund av Jesus. Ja, han älskar väl även om vi inte tror. Ja, lika mycket. För att jag känner så här, Jesus säger till mig så här, ingenting beror på dig. Ingenting beror på dig, ingenting vilar på dig. Allt vilar på mig och mitt verk på Golgata. Och då sa Gud till mig så här att jag ser dig som jag ser Jesus. Alltså Jesus uppfyllde lagens krav och tog straffet för lagens överträdelse. Och det har vi alla gjort mer, och jag ovanligt mycket. Så jag skulle kunna tänka så här, kan du älska mig Gud efter allt vad jag har gjort som inte någon människa vet? Som bara du vet Gud, kan du älska mig ändå? Och då säger Gud, jag ser inte på synden i köttet. Jag ser på min son när jag tittar på varje människa. Gå ut med försoningens ämbete. Det tänker jag väl så här, många människor har ångest för vad man har gjort. Ja. Och så tänker man, ja men det där, ja man kommer ju ihåg. Så att säga, som ett minne, det som har gått så fel. Ja. Synd och allt elände. Men det har Gud alltså glömt tack vare nåden och kärleken. Och han ser inte på det. Det finns inte. Det finns inte. Det finns inte. Så när djävulen kommer och påminner så kan man säga att det aldrig hänt. Så inte finns det. Det finns inte inför Gud i hans rike. Och i vår nya natur finns det inte. Med vår nya natur har vi ju aldrig syndat. Nej. Och genom att då läsa ordet och be Gud att få denna kärlek uppenbarad i sitt liv, då kommer kärleken. Då kommer kärleken. Och den kommer mer än vad man klarar. Den kommer mer än vad man orkar. Så att om jag läser släktled eller vad som helst, så kommer kärleken. Så nu vet jag att allt handlar om Faderns kärleksförklaring till varje människa genom Jesu död och uppståndelse. Oberoende vad den människan har gjort. Jag brukar tänka ibland så här att Gud ger oss så mycket som vi klarar av. Ja. Men du menar han ger oss mer. Jag går på överdos. Ja, det kan behövas för mig och alla andra. Ja, jag går på överdos för att kärleken. Och jag sa till Gud häromdagen, jag som är en människa som har varit så hård, känslokall, och det vet alla, det säger andra, som stängde av, har du uppenbarat kärlek för? Som omöjlig människa för kärlek och vill göra mig till ett redskap för din kärlek. Vilken triumf att ha en sån människa. Jag var vid en sjukhusbädd, det kanske är 10 år sedan drygt. Och den kvinnan ville jag skulle komma dit för att be för hon skulle bli frisk. Och då frågade jag Gud när jag åkte dit att kommer du hela henne? Och Gud svarade jag tar hem henne. Så när jag gick in i hennes rum, hon låg på ett ensamt rum, så frågade hon, vad sa Gud? Och då svarade inte jag. Och då sa hon så här, okej, då vet jag vad han sa. Men han kom till mig för att han har ett budskap till dig. Och då sa hon så här, han sa att han har kallat dig att undervisa sitt folk. Men ditt hjärta är alldeles för hårt. Och den profetian gick rakt in i mig som ett stygn. Jag kunde inte åka raka vägen hem. För stygnet var så hårt så jag var tvungen att åka omvägar. För jag orkade inte prata med någon. Det är många år sedan. Nu har Gud kommit åt den här hårdheten. Efter så många år. Och jag kunde inte göra något åt den hårdheten. Men han kunde. Och han har väl hållit på hela tiden. Men nu sen pingst så tog han ett extra tag i hårdheten. Så jag ser på allt och alla. Och mig själv på ett helt annat sätt. Mm.
Man kan undra ibland varför då Gud inte svarade i ditt fall tidigare. Och många människor tänker, ja men jag skulle vilja ha svar på det. Ja. Och så får man vänta och så kanske man tappar kraften att be om saker och ting. Mm. Inte det är väldigt svårt. Hur ska vi måste hålla fast vid ordet, förstår jag. Men har du några mer tankar? Ja, alltså, min hälsa blev attackerad för 4,5 år sedan på ett jobbigt sätt. Och jag bad och bad och bad och bad och bad. Och Gud svarade inte på just det. Det han har lett fram till är att ordet är det enda som jag bryr mig om. Mina symptom är inte Gud. Ordet är Gud. Det är sanningen. Vad läkare säger eller vad kroppen säger är inte sanningen. Jag håller fast vid sanningen i trons vila. Jag gör ingenting, jag har inga metoder. Jag vilar i tro. Men under den här tiden, som man säger är väldigt svår tid, när man står och blir förtvivlad, under de här 4 åren har jag många gånger kommit till en förtvivlans. Alltså, man kommer till en punkt kanske man säger, jag vill inte längre. Mm. Man orkar inte. Man orkar inte, nej. Mm. Och då tänker jag så här, när jag kommer dit, och det har då hänt några gånger. Då tänker jag så här, nu, idag tänker jag så här, tack Gud för att jag var där. Tack för att du tog mig till de djupen. Tack för att min egna kraft krossades. Jag förstod inte det. Att min egna kraft krossades i den här svårigheten. Jag förstod inte att slagg kom till ytan när jag kom i eld. Jag förstod inte att ifrågasättanden, tvivel, otro, fruktan, mest fruktan i mitt liv kom till ytan som slagg så du kunde befria mig. Jag förstod inte det. Jag förstod inte att det var ett kärleksverk att du inte svarade mig. Jag förstod inte att du ville göra mitt sinne fast i ordet. Jag förstod inte det. Utan jag kom till förtvivlan efter förtvivlan och att Gud kände så långt borta. Idag vet jag att allt det här hemska som jag upplevde, hemskt, var för att få djup i min personlighet, komma till botten av mig själv, få upp slagget till ytan och bli av med det och få en barmhärtighet till människor som lider. Så idag känner jag så här att när jag är igenom Gud, när jag är igenom, som att Gud kan tycka att jag är igenom, då vill jag bli sänd till människor i den situationen där allt hoppar ute. Och de tänker så här, Gud kan inte älska mig. Jag har gjort för mycket, jag har gjort för hemskt. Och hoppet är ute, dit vill jag att Gud ska sända mig. Till de svåra, jobbiga människorna som säger jobbiga saker. Sådana som ingen orkar med. Ja, men det här är ju undervisning som är oerhört viktig för människor att förstå. Ja. När inte Gud säger någonting, nej, när det är helt tyst, ja, då är det att vila i Herren, ja, och börja ta tag kanske i ordet om man inte har gjort det innan. Ja. Läsa. Vad är det betyder, ja, bibelordet, som man inte bara sträckläser, nej, för läsandets skull? Nej, för att ordet är räddningen. Ja. För att när vi förstår ordet så står det att det räddar oss. Och sen blir det så att själen väljer bort lögnen. Det som skapar fruktan och det som fienden matar in, hur dålig man är och bak vad som har hänt i livet. Så man, själen byter mot det underbara som Gud ger och det proppar man själen med och ut med skrotet. Så då känner man sig att själen blir ett med ordet. Och jag hörde Gud säga tydligt, så sa han så här, gå mot en total förening med Kristuslivet. Och då måste jag få ut lögnen och mörkret ur min själ. Anden är ju redan ljus och rättfärdiggjord. Men min själ måste förenas med det skrivna ordet. Och det är bara ordet som kan frälsa själen. Det finns ingen psykiatrik eller psykmedicin. Det finns ingenting. Det finns ingenting. Det finns ingenting mer än ordet som kan frälsa min själ. Det finns ingenting. Allt är bluff. Och när vi börjar med ordet, då faller allt på plats, yeah, på något sätt. Då försvinner allt det här med andra typer av läror som smyger sig in allt i det kristna. Helande till kroppen, till sinnet, en frigörelse, en harmoni, att få uppleva en renhet ifrån Gud.
ett renat folk. Kristus inte i anden bara utan även i själen. Kristus liv även i själen, i tanken, i känslan, i viljan. Kristus. Och då går livet ut i vår kropp. Och livet går ut som en skugga och sprider sig runt omkring. Med de orden så får tittarna tänka vidare till nästa program. Tack för nu. Tack.